Detta är bilder från Skara Sommarland. Vi är fem familjer som ska checka in på Sommarlandets camping och testa stället med Skandinaviens största vattenpark och ungefär 40 åkattraktioner. Men först lite historia. Vi backar bandet till tidigt 80-tal och skivbolaget Marianne Records där entreprenören Bert Karlsson går i tankarna att starta ett sommarland. Med vinster från skivbolaget köper Bert Axvalls grusgrop en knapp mil utanför Skara. Där sätter han ner spaden och 7 maj 1984 slår Skara Sommarland upp portarna för första gången. Det blir en braksuccé med milslånga köer på E20 och över 800 000 besökare om året de första åren. Tillsammans med den intilliggande campingen, artistframträdanden, fiske, vattenland och tivoli blev Bert Karlssons verk något för alla och Skandinaviens största sommarland. Vart är vi på väg? Skara Sommarland! Woho! Så nu har vi köpt snack, så nu ska vi fortsätta att åka. Vad gör du? Jag sjunger! Aha! Nästan brandsäker idag, tändvätskan. Du menar den är helt kass? Ja, det typ. Det är inte känns tändvätska. Nej, det är inte. Och vi har kommit fram och allting har gått jättebra. Var det kul att träffa alla kompisar? Ja. Jag tycker också att det var skitkul. Jättekul. Det regnade först, nu är det fint. Ja. Vi fick gå in. Alla hade ju dukat upp för att sitta ute. Mm. Nu får vi sitta in. Det låter som att man var vindskyddare. Ska vi gå till Skara Sommarlandet? Är det snart dags? Ja. Och där kommer Louis cyklande. En tält du bygger. Okej, handyman, hur går det för dig? Det går fint. Jag vill bara handla. Ja! Jag hoppar. Elvis sa att hon storhandlade igår. Storhandlade igår. Vi ska nog inte bada. Jo, vi ska bada. Ska vi? Är det bada eller karuseller nu? Båda. Båda? Eller bada? Båda. Båda. Du ska få stövlarna. Nu kommer vi att gå. Nu är den igång, Sigge. Nu kan du prata. Hej, hej. Hur är pulsen? Stadigt. Stadigt hög. Stadigt. Är du klar eller? Och kan man ligga hela vägen ner? Den ligger man ju, man trycks ju mot väggen. Ja, man gör det. Ja. Huvudet är mot väggen också, så tittar man ju av. Ses vi där nere? Vi ses där nere. Bra. Vi håller åt. Vilken är det vi ska åka nu? Kobran. Känns den lurig? Ja. Eller är ni vill inte lite skraja va?
Det här kommer att gå skitbra. Nu kör vi! Var den bra, Melvin? Ja. Eller var den läskig? Läskig! Den var jätterolig! Kom igen, Stina och Olle! Den är skitrolig. Ja, den går flera kilometer i timmen. Den går hur fort som helst. Ja. Ska vi ta dem här nu istället? Ja. Vilken är det? Va? Vilken är det vi ska åka? Snakepit. Vilken ska ni åka? Waka Waka. Waka Waka. Det är 2 000 mamma. Vilken skulle du ta, sa du? Jag får mamma. Mamba. Ja, du kan åka. Nej, gick ju asfort! Jag tyckte det här var skitroligt! Vilket band du fick! Olika... Vad ska vi göra nu? Nu ska vi gå hem till husvagnen. Käka lite lunch. Ja. Och förhoppningsvis så regnar det inte lika mycket sen. Så går vi tillbaka och leker lite. Louis, kan ni inte med? Ha? Kan ni inte med? Titta till den klänga då. Ha? Titta. Okej, alla cyklar. Ja, jag ska också cykla. I set my thoughts to far off destiny.
Det var kul. Ja, det var roligt. Det kan inte bli tråkigt med radiobilar. Nej, det kan inte. Ja. Jag följer med dem och åker den här runda. Ja, visst. Okej, Stella, det var första dagen på Skara Sommarland i Ord. Vilken var den bästa i vattenlandet? Kobra. Vad var det som var så bra med kobra? Den, alltså, den när, speciellt när man åkte baklänges. Mm-hmm. Så, när man satt baklänges, då man väl kom ner och kom upp på kobrans axel, då blev det så, då såg man hela Skara Sommarland. Alltså man tröttnade aldrig på det. Hur känns det nu att det är andra dagen då? Bra, dåligt. Dåligt för att vi ska åka hem? Ja. I eftermiddag? Det här var väl det dumma. Vad tyckte du, Sigge? Det var jättekul! Splashing Hill. Ja, jag åkte inte. Ja. Men jag tycker nog att vi ska åka den där hoppiga. Din favorit då? Vad tyckte du, Malte? Vilken är det nu? 19. Det jag kommer inte bli blötast, det är den som sitter längst bak som blir blötast.